Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Om ni undrar vad det är så låter så är det diskmaskinen och vasken. Diskmaskinen, vasken. Men idag hade vi tänkt att göra slime med mjöl, vetemjöl, handtvål, hallon, alltså budget. Och Icas raklödder. Och det man börjar med, det är... Oj, just det, vi får inte gå. Så, man ska ta 2 skedar gammalt vetemjöl. Jag vet det är askomplicerat. Det här har jag sett på någon video. Och så inte, så man ska ta hur mycket man vill. Men jag tar bara 2-3 klickar. Jag vet inte hur mycket jag tog. Sådär. Och sen skulle man blanda. Som jag tycker är konstigt. Hej mamma. Hej. Jag hörde läsa det sista. Hoppas den inte är kladdig nu då. Den ska vara inne lite. Får jag slicka av den? Ja, det ska jag göra. Varm. Jag får smaka. Det är bakat en kaka. Den kommer bli god kaka. Det är chokladkaka. Oj, eftersom det inte räckte så får jag ta några klickar. Så jag bara tar nu för att det ska kunna komma ihop. Och jag ska se om vi har någon hemma sen. Jag ska bara skaka lite. Det ska vara gammalt raklödder. Det som jag tycker är konstigt av allt. Och nu vill den här inte gå av riktigt. Fy vad det luktar. Och jag tar lite mer för att det inte formar sig riktigt. Som jag har tänkt att det skulle göra och som det står i receptet. Det här kommer inte vara riktigt värsta stretchy slimet utan det kommer vara mer lite pose. Egentligen hade det kunnat bli vad som helst men eftersom vi har i mjöl så förstör det allt det stretchiga. Men ja, sånt går. Så jag tog bara en klicka av varje från mjölen för att jag ska se hur den här blir formad. Alltså det här kan helt enkelt lukta mindre gott. Och snart måste vi börja röra. Okej, nu måste vi nog börja röra lite på det. Usch. Vad är det här? Det är mjöl. Det är mjöl. Alltså ändå konstigt. Alltså det är ett... Alltså det är ett sånt slime. Eller sånt. Alltså skönt ljud på något sätt. Det här måste man röra länge. Så vi ses när jag har fått det lite bättre. Som kanske om 5 minuter. Så nu har jag fixat det här. Lite bättre. Alltså mina fingrar. Alltså den här lilla biten. Den här har jag jobbat med. Och den är jättebra. Alltså den är inte ett dugg kladdig. Men jag är kladdig eftersom jag pillade på det stora innan. Och det stod
det fortsätter att vara kladdigt så ska man bara fortsätta dega. Deg. Alltså deg. Alltså liksom knöla det. Alltså riktigt, jag vill ha färg. Oj. Alltså nu bara testa allting. Så jag gör runt lite kladdiga. Och så ska jag se om det blir bättre. Alltså det blir inte stretchigare så jag ska ta lite toalett. Så satisfying. Det var assatisfying när man tog i det. Eller jag kan göra det en gång till. Så nu ser ni att jag har toalett. Så härligt. Alltså det här är nästan äckligt. Alltså det är ett sånt man kan ha på sån satisfying video. Alltså jag kan inte sälja detta. Jag vill inte. Alltså jag säljer inte någonting. Jag vet, jag är konstig. Men vissa gör det helt enkelt. Tittar det på YouTube. Så att... Det blev avstretchigt. Se hur långt det kan bli. Nej, det är sånt där. Så det blev så här långt. Alltså det är ändå bra för vad man gör liksom. Alltså jag vet inte om vatten kommer förstöra allt. Eller liksom svårt att förstöra allt. Eller om det är den mer liksom rakleden som förstör allt. Alltså jag tror rakleden gör det lite bättre. För att den här, den går inte, eller dåligare. För att den här går inte att sätta ihop nästan. Jag vet inte en minut. Alltså såna här slang gjorde jag på min gamla TikTok. Jag skäms av den. Jag ska bara skölja upp fingrarna. Jag ska bara torka så jag kommer alldeles strax. Hallå, jag har tänkt om jag ska ta ett recept in. Jag testar. För att det finns nog ett sånt här recept. Något sånt typ. Alltså jag vill ju ha färg så liksom whatever. Jag älskar det ordet. Min största kärleksord. Eller min största kärleksord. Alltså följ mig på TikTok. Jag heter Snabba User.3 040 868. Och på YouTube vet ni vad jag heter. Insta. Vad heter jag på Insta? Jag heter Tuva och Marin utan mellanrum och bara med små bokstäver. Alltså det här blir nästan mer stretchigt. För... Vänta. Ja, det pokar bara. Det hörs bara inte så högt. Jag älskar så här. Jag tror nog lite raklade, men jag får inte använda så mycket så det är nog därför. Nu lägger vi det där och ser att det är lite här för nu ska jag se att vi har med karamell.
Alltså, vi har ingen. Eller? Nej, vi har ingen. Så. Det blev jättetråkigt att jag inte kan ha någon färg på det. Alltså det är ingen färg på det nästan. Alltså det är liksom jätteljust grön. Men jag tror vi kan ha... Ja, vi har det skåpet. Ni vill inte följa med, tyvärr. Va? Det fanns ingen. Tråkigt. Det är dags att ta upp kakan. Ja, men kan du ta... Jag är rädd. I went like to say, Den är inte färdig. är den inte? Så man vet att den är inte färdig. Ja, men då får vi ha i den. Vi ses när jag kanske har hittat det. Jag gör Käften Maggie! Det är där. Nej, alltså det har ju färgerna. Oj. Alltså det här är bara skönt. Liksom. Alltså man kan liksom leka med det. Man kan sitta och knåda det som man borde göra någon sorts bröd eller något. Så, alltså det är jätteskönt. Ja, jag gör det här en timme upp på hon som går på det här receptet, eller han. Jättebra recept. Alltså det är liksom en sånt bara nästan en stressboll. Ja, bara det här är nästan som en stressboll. Alltså det är inte kladdigt. För att göra det mjukare får man känna. En krämbar som man kan liksom... jag är stressad. Jag blir inte stressad längre. Jag har äntligen fått till form. Alltså inte formen. Liksom stressbollen. Alltså det är som en stressboll men ändå inte på något sätt. Jag ska typ bara testa en sak. Så här har vi det. Så ska vi stoppa in slime. Där som jag hoppas ni har räknat ut. Och så ska vi se hur den hade varit som en stressboll. Så den hade varit så här klämd. Det hade funkat. Alltså den låter ju också, så det är liksom en stressboll. Men den kommer ju dock gå sönder. Men alltså det var jätteskönt. Och jämfört med nu så är den ju mest bara kladdig.
ska vi göra istället det? Jag är sugen. Ska vi göra eget? Ja, det hade varit roligt. Vi gör det. Vi ses när jag har fått lite till slime. Så, vänta. Ses. Så, nu har det blivit lite mer som slime. Bara väldigt kladdigt. Inte lite, utan väldigt kladdigt. Så det här är kanske 4:e gången jag tar i mjöl. Oh my god, det är nästan stretchy. Jävlar. Det är nog det stressigaste mjölslimet jag har typ sett. Faktiskt. Man tar sakta. Nej, det var inte stretchy. Det var en stretch en stund, men det blir inte längre. Så, vi sätter glasögonen. Alldeles på sömnesen. Ni vet kanske inte varför jag suddar. Jag är arg på min klasskamrat som jag sitter bredvid. Han är för snäll. Om du kollar på det här hur F som går i min skola, då får du veta vad jag tycker när du lyssnar. Så är det ibland. Men nu ska vi prata om positiva saker. So high, it's better way my little in my eye. Here's Grace, but I guess I'm missing this boy. Well, I can try it, baby. It does. Och ja, just det. Idag är det internationella kvinnodagen som alltså skolan har pratat jättemycket om. Jag ska bara ta händerna. Okej, jag ska bara också torka det. You give me a feeling. You give me a feeling. Det här är mycket mjukare och det här är hårdare. Så nu blandar vi.
det, jag önskar bara ni kunde känna det om ni hade kunnat hoppa in i kameran. Ni som kan det, gör det. Det knackade. Nej, det var det inte. Det var min mamma som gjorde det. Så. Ni kanske bara, men det försökte skrämma. Det gjorde det inte. Ni behöver inte tro mig, men det gjorde jag inte. Okej, nu har jag tagit lite till mjöl. Och nu ska jag jobba lite fram er. Nej, ska jag. Tar du bara och sticker din kaka eller? Nu? Ja, det får man göra. Okej. Får du trappinnan och sticker in i den och så blir den klar när du tagit ut den så är den inte färdig. Mamma. Inte så mycket. Nej, vi tar den där för att börja lukta på den. Faktiskt. Ska du stänga av den då? Det är lite bränd. Jag vill ju följa med på stället. Vi ska bara tysta in hästarna. Aha. Ja, det kan inte poka längre. Hallå, jag har gjort en egen stressboll, mamma. Men av någon annans recept. Vad gör du? Har vi någon sax? Här får du pappa. Så här. Annars tar jag och gör så här. Jag bara. Och så till laddaren, va? Laddare. Ja, den var här. Jag får att jag laddade. Jag lägger pistolen där. Ja, jag kommer snart. Hejdå. Hejdå. Okej. Här har vi min stressboll. Rätt så rolig. Och kan bara gå sönder om någon skulle vilja vika den. Men jag hoppas att inte någon vill det. Så nu ska jag bara rätta till ögon. Så jag ska hämta en tuschpenna. Så stanna här.
springa så mycket. Så att det var därför. Jag sprang så länge. Den har blivit nästan konstig. Nu blir den finare. Alltså munnen. Så. Här är min smiley. Den kan inte bli less. Nej. Ja, den gick såklart i sönder. Men tack för att ni kollade på videon. Och så gick den sönder. Åh nej. Nej. Ha en bra dag, för det hade inte jag just nu. Allt var bra. Tills det här. Allt var bra tills det här hände. Ja. Men så är det ibland. Nu är det helt kladdigt. Tack för att ni kollade, likea videon och kommentera och prenumerera på kanalen. Och glöm inte att kolla in Josef testar. Eller Josef King eller vad han nu än heter. Men i alla fall, kolla in hans kanal. Han är en av de bästa. Kolla också in Valen Lea och Tom och Jumi. Alla som jag gillar, men ni kanske inte vet. Men följ dem jag sa. Eller kolla på dem och följ dem och likea deras video. För de är bäst. Hej då. Och vi ses nästa video. Om inte stallet spelar upp en video såklart. Hej då.